klar. Nej. Vers 2 är alltså Kamoteo. Och han har en helt annan approach till beatet. Beatet är som sagt det är samma, mördande men... bra. Men pratar vi om megahertz fortfarande? Ja, det gör vi. Okay. Men Kamoteo har alltså en helt annan approach till beatet. Han kör ju sin sjukt egna stil på det. Jävligt upphackad och jävligt nästan alltså melodiskt. Han följer med dig ibland. Så att de har två jävligt olika approaches i samma bit. Men det är sinnessjukt bra och alla tre har ju gått vidare till större grejer sen, kan man väl säga. Det var nog världens längsta utläggning, men jag tyckte det var mer klon. Det var det bästa jag hört i hela mitt liv. Fan, det blir ju... Ska du sampla in på en maskerad? Jag håller på att spela in det här först. Jo. Det blir ju en jävla inspelning. Du missbrukar teknik.